Då ska jag prata lite grann om falska rötter och jag ska förklara kortfattat vad som menas med en falsk rot. Och en falsk rot då, den uppstår när man gör om en ekvation. Till exempel genom att kvadrera både vänsterledet och högerledet. Den falska roten då är en lösning som ekvationen får efter omformningen och som inte är en lösning till ursprungsekvationen.